What's up och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi gå till ICA. Klockan är typ, mycket är klockan? Klockan är 20:13. Så det är nice. Vi går här mitt i mörkret. Och håller på att gå till ICA. Eller att vi håller på att gå till ICA, visst den? Jätta. What the free? Jävla helvete! Vad gör de? Så, jag vet inte vad jag ska handla på ICA. Kanske en cola och en liten ostbåge på sig. Kanske en chokladkaka. Jag vet inte. Bam! Jag hoppar härifrån. Okej. Den här tunneln är så konstig. Okej. Åh, vad fan var det bajs i taket? Som jag sa, konstig tunnel. Ja, men... Ja. Jag sa att vi håller på butika. Klockan är 8:20:15 nu. Men... Vad tycker ni jag ska handla? Skriv i kommentarerna. Och följ mig gärna på Instagram. Och TikTok. Och Snapchat. Snapchat. Och glöm inte att like och prenumerera och klicka på den där plingplong klockan. Sluta. Du ser bara din klocka. Och prenumerera på min kompis Melfabo 2.0. Och min storebrorsa, vad heter du? Ja. På YouTube? 23 meter. 23 meter. Okej, jag trodde de där personerna var fulla. Vad tror du, Vincent? Va? Trodde de var fulla. Du, det är lördag. Alla är fulla nu för tiden. Okej. Edvard? Eller Edwin? Hur är det med dina nya AirPods då? Jag kan filma mig. Nej, det gör jag inte. Jag bara filmar din röst. Hur är det med dina AirPods då? Stäng av din jävla film. Nej, jag ska filma inne på ICA, va? Nej, det är fan. Ja, men då får de bara säga till mig att stänga av. Ja, så ringer de polisen, eller? Och så fortsätter jag videon utanför. Nej, stäng av din jävla film. Ja, men jag återkommer sen. Filma nu, va? Nej. Okej, filma inte då. Nej, jag skulle
Jag vet att det filmas. Men filma mig. Ja. Men. Oh. Vad har du köpt för någonting, Levi? En ölkorv och en... Visa. En ölkorv och en... En bra. Väskutsig. Smakar bra, eller? Ja, fast... Alltså, det, om ni som inte fattar vad ölkorv är, det är inte alltid. Är du säker på det? Det är bara liksom... korv som passar bra till att äta. Ja, till att dricka öl med. Fast jag äter bara. Det är inte alltid. Kokar man inte dock en öl i det där som heter öl? Den är för ful. Håll ditt ansikte är för ful. Nu ska vi gå ner i tunneln. Filma tunneln visst. Varför det? Let's go to my... Levi. Jag köpte den här väskupsen för... Jag älskar gräddfil och lök och... Levi, de lär allting i skolan förutom en sak. Vadå? Och sätter ihop IKEA-möbler. De borde börja lära matematik. Det är ju också 5000 skruvar i IKEA-möbler. Ja, men de borde lära ut matematik i skolan. Levi. Mm. De borde lära ut matematik i skolan. Eller hur, Elvin? De borde det. Filma mig nu, Vissa. Men jag tycker att de borde lära ut matematik i skolan. Tycker inte du det, Elvin? Jo. Varför lär de inte ut matte i skolan? När börjar de med det? Gångetabellen. I wanna fuck Julia Bengtsson. Ja, Kiman. Det var ju du som skrev det, Levi. Jo. Hon går väl i din klass? Har jag sagt det? Levi. Ja? Vilken är din favoritmaträtt? Tacos. Va? Tacos? Fan, gillar tacos? Krösatåg. Jävlar vad rädd jag blev. 75-70 till Växjö. Vidja Andersdag Jämna. Va? Ta en till. En bild? Ja. Varför det? För att jag har ta en skynda. Pausa. Nej, du får inte vara med. Jo. Nej. Okej, sluta. Det kommer. Kom igen. Nej. Är du filmad? Ja. Men
Men alltså vilken är favoritfärg på riktigt? Man skulle kunna tro att det är svart. Det är säkert... Purple. Lila. It's purple. Lila, Lev. Ja. Lila. Ja. Gej. Va, nej. Så. Vad gjorde du igår då? Vi var här. Och... Jag stängde ner internetet i hela våra lägenhet så jag vet att min hackar. Ja. Jag gör inte det, är våra mål. Filma bollen. Jag vet inte. Kom då. Nej, det är vit. Och jag är färgbild. Det är sant. Det är så sant som det är sagt. När ska vi igen? Men jag är det. Jag ser inte skillnad på rosa och orange. Och det är fan. Och då det är ju fan, det är ju tråkigt för mig. Alltså om jag typ ser en rosa tröja kanske den är orange egentligen. Eller så är den rosa. Ja. Om jag ser en orange tröja så kanske den är egentligen. Och blå. Ah, nej. Nej. Jag kan ju, alltså jag kan ju se skillnad på. Men jag hatar det. Men vi ses i nästa video då. Då. Hej då. Vad mörkt det här.